Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Jag har fontänen igång. Jag tänker att det här ljudet kommer störa ganska mycket. Jag får nog avpolletera det där medan jag gör ölvideos i framtiden. Det är inte därför vi är här. Grälla skickat öl. Fålhagen från Lena Bruk. Vaksala torg, Fålhagen. 1970. Foto Ola En. Kul. Jättelänge sedan jag drack något från Lena Bruk. För den som har hängt med riktigt länge så hade de en körsbär som var helt magisk. Jag drack den på mässa i Uppsala. Och sen beställde jag hem flera utgåvor av den. Den var riktigt, riktigt bra. En femma. Nu är det en pale ale. Inget konstigt där. Är det något vi ska säga på fusklappen här? Ja, vart gjorde jag glaset? Det har jag ställt bakom. Hur fan tänkte jag nu? Smakrycken. 29 spänn, 4,8%. Klassisk smakprofil. 3,29 snitt, 137 ratings. 3,29. Titta nu. Oj. Pale Ale från Lena Bruk. Syns det? Nej. Så. Vad fan? Så. Ja. Ljus. Snygg. Pale. Snyggt. Potent skum. Humligt. Lätt jordighet. This can go both ways. Vi testar. Sestigt, jordighet, zing, jordigt. Så har jag 3,29. Ja. Nej, vet ni vad? Den är inte jätterolig. Den är jordig. Den har ju det här assestesinget. Men det är också en jordighet som är lite... Inte oangenäm, men fan nästan. Klart den slinker ner, men jätterolig den är inte. 3,29 är en trea. Men vi kör snäppet under idag. 2,9. Tack så mycket, Grell. Fålhagen, Lena Bruk. 2,9. Ja. Thank you.